that lies just over the horizon. Deep in its heart is the Everbloom tree, the source of all the world's magic. It is home to the guardians of Everbloom, brave and noble horses who protect the tree and the power it holds. One day, a dark and terrible storm tore through the forest, scattering the tree petals far and wide across distant lands. Now the guardians must set forth on a daring race against time to save their forest home and restore magic to the world before all is lost. Vi hängde upp en sandsäck, vi trodde att det var ju bara det som ett betongtak. Jag hade ju till och med glas i bokhyllorna så jag våldnade upp och så där jag var i sopan där. Och vi bodde ju där fyra tonåringar som var hemma olika tider och så. Ja, så du blev ju typ fot för dig. Jag undrar om du stod och sparkade fotboll på väggarna i några dagar. Jaha. A special magical trail will now follow your guardian. Det här är ju en del av